Med det Barbie och Jordi. Nej, men jag är ju privat. Nu är jag Frida. Jag sitter här. Jag pratar om gruppen som är ABBA. Och ABBA är vi ju mest när vi står på scenen eller när vi nu sitter. Jag vet inte hur jag ska förklara det riktigt. Jag vill inte utsätta mig för kritik, för att oavsett om man säger att jag bryr mig inte, så gör man ju det ändå. Man vill ju att folk ska tycka om det man gör. Ja. When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I'd sing along. It made me smile. Så, ja, vi kanske inte ska ta det. Jo, men jag tror du svälja. Men det var 90. Nej, det var på 90-talet. Min dotter gick bort 98 och min man gick bort 99. Jaha, då. Det var ju väl mycket. Det är klart. Men du vet, tänk så stark du har varit då ändå och kunnat gått vidare och ska och inte ändå liksom fått det. Klara och ta ett steg till och skapa nya förutsättningar för dig själv och liv, ett nytt liv. Ja, men vet du, det är tur att jag har glasögonen på mig. Det tog väldigt lång tid. Det tog väldigt många år. Och av en obegriplig sorg. Vet, man känner så där, men nu börjar gråta, det ska jag inte göra. Att man inte kan överleva knappast. Nej. Nu måste jag ta en paus. På en låt som ingår i er kommande LP-skiva. Jag vet inte om jag bör. Jag kommer på det så här direkt. Och på något sätt är det som cirkeln har slutit sig. Jag är tillbaks till den naturen där jag en gång föddes. Och jag trivs fantastiskt bra i fjällen eller i bergen. Eftersom jag tycker om sport, jag tycker om att vandra, åka skidor, klättra i berg. Kanske jag inte gör så mycket längre men har gjort. Och allt sånt som har med naturen att göra, det ger mig sinnesro. Oh, absolutely, that will never die. It will not die with me even.